Mikaela, du kan ju berätta, vi har precis berättat för världen vad du ska göra. STCC, så det är ju superkul. Det har varit en lång vinter, så det är skönt att stå här nu och vara färdig med det och få köra dem med PVR igen. Vi kommer ju fortsätta med Cupra, ny bil också. Robban kommer vara min teamkollega, så vi gjorde bra ifrån oss förra året. Känns spännande nu då inför år också. Hur nervös är du över hela läget med när ni ska få bilarna, när ni ska ut och testa och så här? Ja, Spanien, tänker jag. Ja, våra bilar skulle ju ha kommit någon vecka innan officiella testerna. Nu står det ju still där nere, så jag vet faktiskt inte riktigt läget. Men samtidigt är det ju så här, det enda vi kan göra är ju att följa situationen som det är. Även om jag sitter hemma och är nervös och bara vill köra bil, så måste jag ju vänta in att bilen kommer. Så Daniel har stenkoll på det där. Jag är glad att det är han som sitter och bestämmer över de där grejerna. Hur, apropå att köra bil, du har kört bil hit, men kör du något annat tävlingsmässigt? Simulator? På torsdag nästa vecka, då ska jag faktiskt få en simulatorrigg utav Red Bull Sverige. Så de kommer skicka den då till mig. Så från och med torsdag nästa vecka så tänker jag att det är väl där jag sitter sen. Fram tills att vi kör på riktigt. Ja. Det är väl en bra grej att underhålla sig med nu. Vi ser ju det runt om i världen att det är ju inte bara... Det är ju i princip alla racerförare som har abstinens. Ja. Ja, men allting står ju still. Så att det är ett bra komplement. Sen så pratade precis i telefon faktiskt också med Robban och vi sa det. Gokart kanske man skulle ta och investera i, ha någon gokart att köra och träna. Jag fick erbjudandet utav Stefan Solakart att köra ett race nu på lördag. Men det kände jag. Så jag har inte raceat på många år. Jag vill inte komma och vara sist. Så att, do it! Nej, så det blir lite träning först. Men ja. Så gokart och lite simracing. Vad tror du om startfältet till 2020 i STCC? Vilka blir dina värsta konkurrenter där? Det kommer ju vara tufft. Jag menar, kommer tillbaks killar som Fredrik Blomstedt. Vi har Rob Huff, världsmästare. Så det är klart att det kommer vara tufft och det var ju redan tufft i toppen förra året. Nu kommer det till fler namn som är duktiga och erfarna. Men ja, det är bara att ta med sig erfarenheten av det man har lärt sig. Fortsätta att vara ett starkt team, jag och Robban tillsammans. Och försöka ta så mycket poäng som möjligt. Vad tror du om andra konkurrenter som kommer in nu, som Emil Persson som har vunnit i alla klasser som han har kört i, kommer att köra med Kågered? Vad vet du om de nya som kommer in, som Emil till exempel? Ja, han är ju superduktig och som du säger, vunnit det som han har kört. Så det är klart att han kommer också ha en stark kandidat. Sen så vet man aldrig. Man är ju olika. Jag till exempel är en sån som behöver mer tid på mig för att komma in i en bil. Men sen när jag väl känner mig trygg i den så är jag snabb, det vet jag. Man får ju bara försöka göra det bästa utifrån sin egen situation. Och vara på topp och verkligen... Men som alltid, göra det bästa. Det jag tänker på, har du några andra föraruppdrag på gång? Vi pratade lite grann innan om att du har varit och testat lite annat också. Är det någonting du kan berätta om? Under 2020 kommer jag fortsätta vara utvecklingsförare för Continental och Extreme. Nu skulle vi varit i Frankrike och testat här nu i dagarna. Men det vart ju såklart inställt eller framskjutet då. Så, och sen är det så att den säsongen kommer ju sätta sig nu under året. I november, december så ska man då lasta båten. Och från att den lastas så kommer sen säsongen starta igång i januari 2021. Så att, jag jobbar ju för att bli förare där till 2021. Och förhoppningsvis sätter det sig då nu under säsongen. Men sen är det jätteintressant. Jag menar PVR, man pratar på vår racingbil, PVR 001. Den körde jag ju redan 2018 och presenterade. Och den ska vi också fine-tuna och jobba på mer. Koncept som ETCR kommer. Så alla de här sakerna är ju jätteintressanta. Och jag är glad att få vara en del av det så tidigt. Spännande. Du, vid sidan om racingkarriären, vad är dina favoritsysselsättningar? Har man tid med sånt? Nej, jag ska bara. Faktiskt då, nu har man ju tid med sånt. Ja. Men annars så försöker jag verkligen spendera det med kompisar och bara göra saker som inte är racing. Alltifrån, tycker om att träna. Tränar crossfit. Och det tycker jag både är kul, men det är också bra för sporten såklart. Men sen också umgås med kompisar, familj och bara njuta av livet. Är det något särskilt som är extra roligt som ni brukar hitta på? Oh, alltså... Eller någon vinnarskalle, tänker jag.
Alltså jag älskar ju att tävla. Så senast häromdagen nu, jag har ju en sån här elsparkcykel ifrån Seat. Och då tycker jag det är ganska roligt att åka ut på vanliga, eftersom de som är, alltså som man hyr då, så de går ju max i 20 km i timmen. Nu kanske jag säger något som är olagligt, jag vet nej, inte. Nej, det gör de inte. Får de gå 25? Strunt samma, min går ju 25. Så det bästa jag vet är bara att köra om folk på vanliga vägen med min elspark och bara, för det är enda racingen jag får just nu. Ja. Så att, ja nej, men det tycker jag är ganska skoj faktiskt. Ja. Och sen så är det klart, jag älskar ju att tävla, så att du vet, sällskapsspel och sånt, med andra ord är jag sjukt bra på. Mm. Men man får ju liksom bita igen, för man kan inte bli så arg på sällskapsspel. Det går inte. Fuskar du mycket eller? Nej, det gör jag inte. Nej, okej. Okay. Aldrig gömt några kort. Det kan ha hänt i ett krisläge kanske, ja. men nej, inte för det mesta. Ja. Något annat som du ser fram emot den här säsongen? Någonting som... Men att det ska dra igång. Jag menar, nu i vanliga fall så kanske man har 1-2 veckor till att det ska dra igång. Nu så känner man ju bara så här, kroppen skriker efter att få köra racing och få göra det som vi egentligen ska. Mm. Så jag bara längtar till så att det här faktiskt är över, att läget ordnar till sig och vi återgår till det normala. En sista fråga. Vad brukar du annars liksom följa för motorsport där du inte deltar själv? Alltså, vad brukar du tuna in på? Men jag tycker rallycross är roligt. Ja. Roligt att titta på. Dessutom körde jag lite 2014, så det tycker jag är skoj. Sen tävlade min bror i rally förut, så det tittade jag också på. Och sen också jättelärorikt BTCR såklart, och titta på det och se det upplägget. Det är det som också är sen stora målet för mig, att ta mig till BTCR och framförallt då när det är eldrivet. Spännande. Mm. Tack för tiden. Ja, tack själv.